Karlsson. Karlsson hittar Majed. Majed viker in med sin vänster fot. Majed fortsätter med bollen och sen strickar det här till Josef Erabi. Och 1-0! Med 9:e målet den här säsongen. Vackert framspelat av Majed som hittar in i djupled. Ja, passningen är jättebra. Vilket fint mål ifrån HTFF. Erabi målskytten. Det inlägget blir bra. Så kommer skottet vilja ställa om. Vilket man gör också. Det tar lite för lång tid. Majed släpper den där på djupet. Ska få en ny möjlighet. Och den här gången trycker han upp den i det här taket. Saido Alioum.